I dag er vi på tomtids med Ebba, Markus, Johannes og Jennifer. Og vi skal gå någonstans. Och vi är i tomtids här. Kanske filmar ner och gör experiment. Vi har precis tittat på några experiment. Så. Och vi ska... Vi kommer tillbaka snart. Förlåt för vi nu var en minut och en halv minut. Hej då! Titta på mig! Om ni gillar min frilla, like och följ mer kommentera. Om ni